Det här programmet berättade om en av de 250 000 svenskar som har ett neurologiskt handikapp. Om forskningen får mer pengar kan troligen bland annat MS utrotas före år 2000. Köp nyckelpigenålen eller sätt in pengar på Radiohjälpens postgiro 90-1950-6. Då stöder ni forskning, rehabilitering och rekreation för neurologiskt sjuka och handikappade. Och nästa måndag kommer ännu ett program om att försöka leva för fullt trots ett handikapp. Gun Allro träffar då två kvinnor som trots att de lider av muskeldystrofi, alltså muskelförtvining, driver en reklamfirma i Göteborgstrakten nästa måndag alltså. I TV1 nu svar direkt, och här i tvåan ska vi få se kinesisk akrobatik av högsta klass med akrobatgruppen Guangdong.